Hallå då, Linus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Vi är i Viltmarken, vi har Karlatornet och på en livestream för inte så länge sedan så byggde jag om Redstonia. Alltså det var inte så mycket utstyrsel på det och det passade inte så bra här. Nu när vi har fått liksom så här Karlatornet, Inspire och de här grejerna. Ni fattar grejen. Det byggdes här innan detta var mitt i staden och då funkade det ganska bra. Men sen blev lite utdaterat så jag frågade Player 610 om jag fick designa om det lite. Behålla den generella looken men bara lägga på lite sådana här detaljer som blåa fönster, de här vita stolparna och sånt där. Och taket här var bara deep slate bricks. Så nu är det liksom lite mera modernt. Solpaneler, takfönster och den här grejen som egentligen inte gör någonting. Men den såg cool ut tyckte jag. När det går upp så där. Ser lite industriellt ut. Men ändå modernt liksom. Och texten bara flög i luften tidigare. Nu sitter texten lite mera på gaven. Och exakt samma sits sitter den här byggnaden i nu. Som ni ser, den här är liksom den här ytan till exempel. Ganska oklar liksom. Det hade varit kul om det hände någonting på den. Baksidan också ganska tom. Jag gillar liksom så här blockpaletten om man ska säga så. Det är liksom rätt val av blocktyper för att få den att se modern ut. Men den är lite för platt och sådär va. Så jag tänkte att vi idag skulle göra samma sak som vi gjorde i en stream sist. Och det första jag ska göra är att byta ut allt glas mot cyanglas. För jag tycker det blir bättre. Det är det jag har på mitt hus där uppe. Det ser mycket modernare ut om det bara är liksom blått glas av någon anledning. Det är inte så kul att kolla på kanske, så det kör vi väl som i en timelapse istället tänker jag. Och sen tror jag att vi också vill ha fönster här, där det är lite blankt just nu. Så jag bara hoppar upp hit. Och hur gör vi detta? Vi skulle kunna tänka oss att vi sätter så här. Att här händer det någonting på utsidan som gör att den här blir rak så där. Och sen får vi exakt 5 i mitten där. Nice. Så. Då ska vi bara hitta ett sätt att ta oss upp för den här. Det där är ju... Men då vill vi ha den så också. Och så här ska vi sätta ut glas igen. Ja. Det här kanske blir konstigt. Jag vet inte hur vi gör där. Den kan gå så där så länge. All right. Hur tar man sig ner för en sån här? Märks det att jag är en gammal Minecraft-spelare eller? Som inte vet hur man navigerar i fucking byggställningar. Men ja, ska vi slänga oss en liten sov och kolla hur detta blev. Det ser i alla fall ut som att det händer lite mer. Jag vet inte om jag tycker att det ser snyggt ut, men hej. Whatever. Och så har vi baksidan att fortsätta på. Men först tänkte jag väl avklara framsidan, för jag har några idéer här. Här är ganska mycket tomrum. Och jag har en tanke om vad man skulle ha liksom. För detta är ett kasino. Jag vet inte om det är... Oj, här har jag glömt. Shit. Detta är ett kasino. Jag vet inte om det framgick av introt. Jag tror inte det. Men det är... Man kan spela lite olika grejer här och sådär va.
Men det är svårt att se från utsidan att det är ett kasino. Så jag tänkte typ sno lite inspo från Redstonia och skriva kasino utanpå. Och även försöka göra så att, alltså typ en bild av ett roulette-spel. Så det, man ser liksom att det är spel liksom. För vi har en stor blank vägg här som inte gör någonting. Mittenväggen tänker jag att vi kan typ göra snyggare också. Till exempel, vi kan ta bort all trä och sätta in ett steg. Så om vi tar det och bara flyttar in ett steg. Så någonting. Så ett C. Kan man ju skriva. Jag tänker vi ska ha typ tre block höga bokstäver. Så jag antar att ett C blir bara sådär. Vi ska nog använda hela. Fuck. Hela tjockleken av detta. Så där. Och ett A. A är lätt. Va? Eller kanske till och med. Slab där uppe. Fuck. Ja, men. Please. Och så var det fel om, alltså ja, det är tredje gången jag är fel på den bokstaven. De ska vi ha. Kasi. Wait. Vi får brygga över detta lite. Och så ett O. Okej, så vi får ersätta en del av detta fönstret. Hur långt? Vänta. En, två, tre. Typ dit om vi vill ha lite margins. Och så ner dit, right? Men det kanske bara blir ännu bättre egentligen. För då kommer man se att, alltså då är det inte bara ett stort blankt fönster. Utan det blir faktiskt något som händer i fönstret också. Och då vill vi ha slab, slab. Jag antar så här och så med stairs. Mm. Det ser väl bra ut. Vi sa väl kasino så på engelska. Ja. På något sätt sa vi i alla fall. Och här är perfekt. Det är som en fyrkant som är perfekt för att ha ett roulettehjul på. Så. All right. Birch är nog ganska nice att ha till detta. Så gör vi så här. Jag har redan en design i. Byggd i Creative här, så jag har ganska bra koll på vad som krävs för att göra den här. Där har vi mitten. Så vi sätter en röd där. Och så svarta runt omkring. Röd, röd. Svart, röd. Och nu har vi kommit typ ett halvt varv, så då ska vi ha två blåa. Eller vad säger jag? Två gröna, förstås. Så där. Och så lägger vi på detta att vi har en boll som såklart ska landa på en av de gröna så att man lockar till sig kunder. Och sen bara typ någon, det här är inte metall men det funkar som metall. Och så sen ska vi ha ett kors i mitten och jag tänker väl att vi gör det av oak. Mm. Jag gillar det där. Och sen ska vi ha det ser lite ut som så här spel där man ett så här slå klubban spel liksom när man ska hela vägen upp där. Så undrar om vi kan spela på det på något sätt. Som en bar liksom. Typ att vi har en stapel. Typ så.
Det där ser verkligen ut som att det skulle kunna vara ingången till ett kasino. However, på tal om ingång. Är inte detta, alltså det där känns väldigt tråkigt. Att bara ha liksom grindar in. Jag är lite sugen på att prova att göra en pistondörr. Frågan är om vi får plats med det, för du har ju detta spelet här. Hur mycket kan man ta bort här? Ja. Det känns som om vi kan göra en pistondörr om det finns någon så här riktigt kompakt variant på nätet. Det får jag kolla upp. All right, jag hittade en intressant design. Så jag tänker att vi tar och bygger en pistondörr. Den här designen är gjord av Shus. Kanske Sus kanske det uttalas. Jag vet faktiskt inte hur det uttalas. Men jag länkar ju videon i description i alla fall om någon är intresserad av att kolla in den här. Men den är jävligt cool. För den är så jävla kompakt. Så jag tror att vi kan bygga en sån här utan att det kommer vara för mycket i vägen. Den är bara ett block tjock. Och ja. Sen är den... typ inte bredare än så här va, typ. Så det blir jättebra. Men det gör också att vi kommer behöva flytta de här grejerna. Okej, hur gör vi då detta på ett snyggt sätt? Det här är nog det bästa vi kan göra av saken just nu. Jag kommer inte på något smartare i alla fall. Och då, nu borde den här vara functional, right? Så om jag ställer mig här. Ja, den kanske är consistent. Jag vet inte. Det är ju lite weird att de här båda, man kommer ju gå över de båda liksom. Men, oh well. En ganska cool öppning i alla fall. Den där är lite sådär i vägen typ. Men jag tror att om vi bara har en likadan på den här sidan. Så kommer det inte kännas så farligt. För här ska vi ändå blockera av en hel del, right? Det kan vara snyggt med glas så där. Om man tänker sig att vi fyller ut det där med glas. Det där ser inte så dumt ut. Det ser ut som att det är liksom en balkong där uppe. Där man, typ en liten lounge. Ska vi göra det till en liten lounge eller? Mycket av detta går att blocka utan att stabba någon redstone. Det är typ det här som inte går att blocka. Om vi inte fyller ut den sådär. Och därifrån kan vi bara dra en sån här. Så ser det ut som om man kan hänga här uppe. Coolt. Vad bra gömd den där blev nu. Så nu kan man... Ja. Ja, jag gillar det där alltså. Helt klart värt det. Okej, jag har en idé för baksidan. Och det första jag vill göra här är att dölja det här hörnet. Genom att bygga så att det ser ut som att det ska gå typ en skorsten här. Så där kanske. Typ hit upp, right?
Så blir det. Funkar ganska bra. Sen ska den här dras ut ett block också såklart. Men tanken jag har här bak, det är att fylla ut det här utrymmet med lite kringelikrokiga betongskivor liksom. Jag tänker temat på något sätt bli att det ska aldrig se riktigt genomtänkt ut. Utan det ska vara lite så här coola... Ja, men tänk typ ett kopplingsschema liksom. Lite circuits här och var liksom. Så den här kan gå upp så där. Och så kan vi ha en som går så där, right? Blir det för mycket kringelikrokar nu? Jag vet inte, det kändes som att man gjorde ganska mycket. Nej, det där ser coolt ut. Det är precis den här tanken jag hade liksom, att det skulle vara så här, ser verkligen ut som liksom ett circuit board, ett vad heter det på svenska? Kretskort. Vi kan ju börja med att ta bort den här grejen. Eller inte. Vet ni vad? Vi kan nog ta bort den här lilla... För jag antar att det är någonting som det du byggde upp här terraformade lite för att det här skulle få plats. Men jag tänker att det kanske är snyggare att bara ha en utstickning av huset här. Hur vi nu gör det på snyggaste sätt. Så här. Och sammansluter med den där. Det är ett för litet utstick. Man kanske ändå vill ha den här ett snäpp längre ut. Och behålla den limegröna grejen där. Så slipper man störa redstone överhuvudtaget dessutom. Så det är väl nice. Så sätter vi randigt så här va. Så den går... Fuck. Och här ska vi förstås täcka igen med dirt också. Det där är inte dirt. Och så går den ihop med den där. Så vi gör den ett steg högre. Och så får vi dra ut den här, right? Kan man göra typ så här nu? Åh, den line upp med den där. Det var ju ganska coolt. Om vi gör så här. Att vi låter den här kaotiska grejen fortsätta dit. Bear with me här. Detta kan vara coolt. Och sen här blir det bara symmetriskt. Så de här bara går rakt upp. Kanske lite tråkigt. Det där typ funkar. Vi kanske vill... Här var det ännu tommare. Om vi provar att dra den dit. Och så drar vi den här dit. Och så den. Nu blir det väldigt mycket... Mycket som händer på den här sidan. Ja, men det ser typ coolt ut, eller? Jag kan digga det där. Så det är egentligen taket kvar, right? Gör ett lite snyggare tak. Och då vill man ofta ha gräs. Jag vet inte varför det är så, men på något sätt så känns grästak i Minecraft modernt. Grästak i verkligheten är ju fan det mest omoderna man kan tänka sig. Förutom halmtak. Hur ser det ut här? Vi gör ett större takfönster här. Och så typ nöjer vi oss med det takfönstret. För här maker det inte sens att ha ett takfönster alls. Okej. Okay. Så här va. Oj. Oh, nej. Det ser inte lika välhanterat ut, men det ger i alla fall lite karaktär. Sen har vi en annan sida av taket också. Ska vi göra någonting på den, tror jag.
Det självklara valet här är ju solpaneler som vi gjorde på Redstonia. Så vi har fixat det i Lekanis Texture Pack. Det kanske ni såg i förra videon, men om man inverterar solceller eller solsensorer så ser de faktiskt ut som solpaneler. Så det är lite nice. Ja, det där gillar jag alltså. Det ser väldigt casino och modernt ut. Och smälter in bra med Redstonia som har liksom text på båda. Väldigt lika tak. Och så med de här diamanterna och guldet som gör att man verkligen vill in och spela bort alla sina pengar. Det är ganska coolt. Jag gillar det takfönstret. Det gjorde mycket faktiskt. Och det är typ centrerat. Jag undrar om det där är nödvändigt ont. Det känns som att det här är bara ett misstag och att man ska fylla igen det där. Vi avslutar med ett spel. Lägg en diamant och tryck på knappen. Om mitten lampan lyser får du 3 diamanter. Så det är 1 på 5 att man vinner 3 diamanter. Kom igen. Nej!